Man måste förstå att, att när jag kommer hit, det är som att komma tillbaka in i ett gammalt förråd som man bara så här aldrig tar tag i. Man bara öppnar och känner, stäng den här dörren nu. Vad fuck är det här? Det är självvattnande. Men det är inte vatten i den. Nej, den är lite torr. Alltså jag ser ju allt, hela mitt liv som ett nät. Där allting har liksom boxar. Och om inte någonting fyller en funktion för nästa box så ska den bort. Då slänger vi den nu. Nej. Då gör vi av med den. Bara släng den nu mamma. Gör det av med den nu. Jag ska ju vattna den. Om ingenting har en funktion, då plockar man bort den boxen och så är den bara borta, så fyller man den med en ny box. Oh my god, vad skönt alltså. Titta, fräscht. Lite fucking luft i det där hörnet. Ser ni, bara det där lilla. Vad är det här? Du har inte ens kvar plattorna. Nu har jag med det här också. Jo, det har jag. Nej, det har du inte. Den här var skitful. Här är tidningsartiklar från 70-talet. De kan du sätta dig och slänga nu. Alltså, hur kändiskåt är du? Du som är liksom Gunn-Britt. Varför sparar du liksom Expressen, Smålandsposten? Bianca, svartsjuka, Philips, du är ju obehaglig, mamma. Jag vet inte, jag sparade på allt för att jag gör inte det längre. Nej, men det här är kul att kvar, affischer. Bianca avslöjar orgerna hos Wahlgren. Varför sparar du det? Kolla här hur det var. Ja, jag och din pappa och dansade och så var det folk som hängde över scenen. Spara det här slänger vi. Det där kan du få spara. Tack. Nej. Ja, men jag ska ju bara titta vad. Alltså det är fangrejer. Nej. Men tänk om någon har viktigt papper. Ingenting, du har inte. Nej. Du är ditt egna största fan. Ja, men recept får jag faktiskt spara. Nej, du kan googla. Jag har sagt till mig själv att jag får. Nej. Här får du slänga. Du googla. Ge mig äppelkakan. Nej. Nu. Ge mig fucking äppelkakan. Nej. Ge mig äppelkaksjäveln. Du googlar äppelkakan. Nej. Det har kommit så mycket nya recept sen dess. Ja, men att jag har spart liksom tidningsurklipp och tidningar med oss på omslaget i alla år är ju inte så konstigt. För jag är ju uppväxt med mamma som har spart så fort det har stått om oss i tidningarna, alla barn. Så för mig är det naturligt att, ja, är man på omslaget på en tidning, då spar man den, liksom. Men jag förstår Bianca, det är ju nya tider nu och mycket finns ju på nätet, såklart. Så att hon har helt rätt. Jag måste sluta att spara på omslag. Om det inte är någon stor intervju eller med fina bilder så att det är kul att liksom spara hela reportaget. Hon kan inte slänga mina gamla mamma-intervjuer med jättefina bilder på mig och barnen. Det är faktiskt minne för mig. Jag har slängt mamma med mig och Theo. Inte klok. Det här var en jättefin ram som jag ska ha i Marbella. Den är ju fin ju. Hoppas ni tyckte om klippet. Om ni vill se hela avsnittet, då är det bara att klicka här. Mm. Och om ni vill se flera klipp och prenumerera på Discovery Plus, så gör ni det. Klickar ni här. De prenumererar på Discovery Plus-kanalen. Det är klart att ni ska göra det. Gör det bara. De har en egen YouTube-kanal. Supertufft.